dag, det här är nyheterna måndag. Stiftelsens Eskilstuna moské har polisanmält Gimle Fastighets AB. Det efter bråk mellan parterna. Enligt moskéns imam Abdal Haq Kelan så har stiftelsen köpt moskén i stadsdelen Årby Eskilstuna för 10,5 miljoner kronor av Gimle Fastighets AB. Köpebrevet undertecknades av båda parter, men när församlingen sedan ville ha lagfarten på fastigheten så visade det sig att ägaren till Gimle Fastighets AB var någon helt annan än den som undertecknat köpebrevet. Polisen spärrade sent igår kväll av ett stort område i närheten av centralstationen i Eskilstuna. Det efter larm om en misstänkt bomb vid en busskur i närheten. Den misstänkta bomben visade sig senare vara en attrapp. Bombgruppen från Stockholm kallades in och anlände drygt ett par timmar senare och sköt sönder det misstänkta föremålet. Men det visade sig alltså vara en attrapp. En man omkom vid en trafikolycka på E20 i helgen. Han hade stannat sin bil med påkopplat släpkärra vid Södertälje och klivit ut för att kontrollera något på ekipagets baksida när en annan bil körde på mannen bakifrån. Den omkomne kländes fast mellan släpkärran och bilen som inte hann väja undan och hans liv gick inte att rädda. ICA återkallar nu ett parti köttfärs, detta sedan salmonella hittats i färsen vid en rutinkontroll. Det handlar om ICA blandfärs 800 gram med det sista förbrukningsdag onsdagen 11 september 2013. Färsen kan ha sålt i butiker i hela landet sedan den 3 september. Köpt färs kan återlämnas till närmaste ICA-butik. Och nu över till sport gällande fotboll. Eskilstuna United befäste sin serieledning i Elitetta genom att i helgen borta segra tabelljumbon Sundvall med 3-0. Eskilstuna United har nu 4 poäng till godo på tvåan AIK i en haltande tabell. IFK Eskilstuna lyckades ta en viktig seger i division 3 i helgen. Helgens hemmamöte mot Örebro Syrianska slutade 2-1 till Eskilstuna-laget. För IFKs del var det en viktig seger som betydde mycket i jakten på uppflyttning. Eskilstuna City var i akut behov av en 3-poängare i ödesmatchen mot Umeå i helgen. Man fick dock nöja sig med 1 poäng. Helgens division 1-möte på Tunavallen slutade 1-1 sedan inhopparen Emil Fritzell kvitterade på straff i 74 minuten. Eskilstuna City ligger fortfarande under nedflyttningsstrecket i division 1 norra och har det tungt just nu. Eskilstuna Södra har däremot i princip klarat kontraktet i fotbollstvåan. Det är tack vare seger med 2-1 borta mot Köping i helgen. Södra har nu 7 poäng ner till strecket med 3 matcher kvar där de 3 lagen nedanför Södra möter varandra. Och nu går vi vidare till vädret. Hej, här kommer måndagens väder. Efter en dimmig morgon så klarnar det upp och det blir soligt. Cirka 22 grader. Imorgon fortsatt soligt väder men lite kallare, 21 grader. Och med det får vi önska en trevlig dag. Hej då!